det där är helt väldigt bra. Det här börjar nu kapsar för jag tänker. Ja. Vilken
studsar den ovanpå. Jag såg inte.
Samson, snälla. Vill du se deras ansiktsuttryck? De har jättefin närbild. Filmar du fortfarande? Ja, nej. Och så kollar han upp ibland bara. Han vet ingenting om det. Det är perfekt. Oliver kanske fattar. Thank you.
brunnvattnet då. För de matchar inte upp med lamporna över.